Tack så mycket. Tack KPN. Tack ni som är här att ni bryr er om ett viktigt ämne som många kanske har starka åsikter om, men inte riktigt lägger så mycket energi på. Jag föreslog att vi börjar med en kort bön. Nu vet jag ju om att man måste varken vara katolik eller troende för att delta i sådana här kurser. Men bön är ju att man försöker vända sig till den som vet allt. Inom det här området är det mycket som vi inte vet. Vi ber då om Guds hjälp att upptäcka, avklara och att rätta till allt fel som görs inom området sexuella övergrepp på barn och ungdomar. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Amen. Hjälp Herre din kyrka att se klart. Hjälp oss att rensa ut där det behövs. Hjälp oss att visa stöd, att förebygga. Hjälp oss att göra kyrkan till det du vill ha, nämligen den säkraste av alla platser för barn. Amen. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Ämnet sexuella övergrepp inom katolska kyrkan, ja det är ju välkänt och spritt genom medierna, lyckligtvis. Mediernas insats för att uppmärksamma problemet har varit kraftig, börjande i USA från och med 80-90-talet, och så har det spridit sig till olika länder i västvärlden. Ämnet handlar om sexuella övergrepp på barn, därvid menas alla under 18 år. Skandalerna som avtäcktes i USA är de bäst dokumenterade. Den bästa vetenskapliga forskningen om prästers sexuella övergrepp på barn och ungdomar finns i USA. Den är tillgänglig online. Man söker på The John Jay Report och John Jay Institute, som under decennier nu har forskat i vad var det som hände, siffror, statistik, orsaker och så vidare. Kyrkans förebyggande arbete för att förhindra sexuella övergrepp mot barn har varit ganska framgångsrikt, måste man säga, i just USA. Där ligger de längst fram. Det finns också idag oberoende forskning som visar att kyrkan har gjort mycket stora framsteg. Det vill säga att antalet övergrepp som rapporteras inom katolska kyrkan i USA är riktigt lågt idag, sedan 20 år tillbaka. Det kan man tyvärr inte säga om resten av katolska kyrkan i många andra länder, men det går väl framåt på sina håll, på andra håll händer ingenting. Också på grund av kulturella, politiska och sociala förhållanden som omöjliggör nästan att man kan komma åt de här problemen. Här hos oss i Sverige följde vi uppmärksam utvecklingen och har då sedan 2004 det vi kallar för en beredskapsplan mot sexuella övergrepp mot barn och ungdom. Alltså det är 20 års jubileum för den planen nu. Det blev min lott att resa omkring och undervisa om den här planen i Sverige för präster, för kateketer, alltså sådana som är söndagsskolelärare i katolska kyrkan, och alla som har med barn att göra i kyrkan. Det gjorde jag under flera år. För ungefär 10 år sedan började vi förstå i stiftet att planen visserligen fanns på många hyllor och att många nickade och tyckte det var viktigt, men att de konkreta trygghetsregler som omnämns i planen faktiskt inte förverkligas. Man struntar helt enkelt i de säkerhetsföreskrifter och rutiner som ska införas. Och orsaken kan väl ligga i att vi har en flod av välmenande texter i katolska kyrkan. Vi är otroligt bra på att producera texter om vad som bör göras inom de skildaste områdena. Socialarbete, dialog med buddhister, allt möjligt som ska göras. Och kanske kan det vara skälet till att också den här texten hamnar på en hylla. Det får den inte göra, eftersom det är ett prioriterat område. Så denna frustration ledde till att vi 2019 då anställde eller ville ha någon som skulle också inspektera, det vill säga en gång till utbilda präster och lekfolk, men då också inspektera att arbetet faktiskt gjordes på rätt sätt, lokalt, i detalj och konkret. Ja, och då blev jag anställd för att göra det, så jag har fortsatt, men lagt till den här funktionen att skulle kontrollera att det görs rätt.
De första årens arbete med detta har varit besvikande eftersom det är mycket få församlingar som faktiskt gör alla de här punkter man ska göra för att säkerställa tryggheten för barn. I min senaste årsrapport som kom här i januari då för 2023 så kan jag bara nämna 4 församlingar som faktiskt gör vad de ska. I alla andra benar jag ut och specifierar vilka svek de har när det rör sig om att förverkliga planen. Den kan man läsa offentligt, den finns på stiftets hemsida katolskakyrkan.se under barnskyddsombud årsrapporter. Den första årsrapporten 2019 innehåller en översikt över fall som har hänt i vårt stift i Sverige bakåt i tiden. Vad jag har kunnat gräva fram och naturligtvis förklarat på ett anonymiserat sätt som man inte kan peka ut för det är inte så många fall. Men förklarat vad vi har på samvetet. Och det är ungefär, tror jag, ligger genomsnittligt på linje med det som hände i USA. Så har vi då nyligen fått oberoende jurister till att genomgå hela ärendehanteringen i stiftet så långt tillbaka det går att se. Och de har lämnat en relativt positiv rapport. Jag tycker det finns mer som ska nämnas, men det återkommer jag kanske till. Vad är sexuella övergrepp mot barn och ungdomar? Ja, men alltså, vi har utmärkta definitioner av detta i den svenska brottsbalken, 6:e avdelning om sexualbrott. Sedan 2011 har man infört begreppet samtycke, vilket är mycket bra för att definiera våldtäkt. Våldtäkt är den klassiska tyngsta, värsta paragrafen, 2-6 års fängelse. Definieras nu på olika sätt utifrån om man kan visa att samtycke har fattats. Samtycke anses till exempel inte kunna finnas om den person som det sexuella övergreppet riktas mot är hjälplös på något sätt, berusad, sover, har psykiska svårigheter, är sjuk eller också är i en beroendeställning. Och där trillar ju så alla fall med barn rakt in. För barn är per definition i beroendeställning av vuxna. Barn är ju alltid ledda av vuxna, hänvisade till vuxnas ledning. Sedan nämner vi också på beredskapsplanen den lite mildare varianten, alltså det som heter sexuella trakasserier eller ofredande, som är en viktig punkt ska jag återkomma till. Men våldtäktsparagrafen är det som är relevant när det rör sig om barn, eftersom att där har vi beroendeställningen som försvårar brottet. Så viktigt är att lagstiftningen inte idag skiljer mellan händelser som sker på fysiska platser, till exempel på gymnasietoaletten, eller online. Det vill säga de brott som sker på sociala medier eller i kontakter som skapas online kan vara precis lika skadliga och därför kan man dömas för våldtäkt även efter sådana här snuskiga relationer med hot och vad nu kan ha funnits för press som har ägt rum på nätet. Viktigt att nämna, vilket också betyder att till våra trygghetsregler hör försiktighet i umgänget på nätet mellan ledare och barn och ungdomar. Man ska inte addera barn och ungdomar till sina privata sociala konton och så vidare. Våra trygghetsregler kan kort sammanfattas. Jag kan inte gå igenom alla för hela presentationen tar 2 timmar. Men jag kan kort nämna att huvudpunkten är ju att en vuxen och ett barn, den kombination vill vi inte ha. Vi vill inte ha den. Vi vill aldrig ha kombinationen en vuxen, ett barn i kyrkans aktiviteter. Vi vill inte heller ha att en vuxen leder en grupp av barn. Vi vill ha minst 2 vuxna ledare som känner till våra trygghetsregler, alltså har gått den kurs som hör till för att arbeta med barn och ungdomar. Det finns pedagogiska skäl för det, det finns många förnuftiga skäl, men framförallt att det finns vuxna som ser vad som händer. Det är det viktigaste, det appliceras givetvis på transport av barn, övernattningar med barn och så vidare. Aldrig kombinationen en vuxen och ett barn.
Det är viktigt att nämna. Och därtill hör då naturligtvis också att man ska fylla i ett dokument där man underskriver att man faktiskt har förstått reglerna. Där man också visar upp en utskrift av registerutdraget från polisen. Det vill säga, man skaffar sitt belastningsregisterutdrag och visar upp det, och det ska uppdragsgivaren, oftast prästen, då intyga att han har sett. Man ska ange referenser, åtminstone om man är ny och inte väldigt känd av den som ger uppdraget. Därtill kommer så att man ska vara klar över sin anmälningsskyldighet. Visserligen är det så att det finns inte från statens sida en formell anmälningsskyldighet för katolska kyrkan. Det finns inte, men det ålägger vi oss själva. Så den som har gått kursen och fyllt i den dokumentation som krävs vet om och intygar att vederbörande förstår att den ska anmäla ifall den vet om eller misstänker sexuella övergrepp inom kyrkans verksamhet. Det var det första jag ville säga kort för att beskriva de trygghetsregler som vi har. Varje år gör jag en kort översikt över inkomna fall. Alltså vad folk har kontaktat mig kring. Och det är inte alltid att det rör sig, ganska sällan det rör sig om renodlade sexuella övergrepp. Vi befinner oss ofta i en gråzon. Det är det som kallas för sexuell ofredande. Det finns en hel del saker där. Ibland går det inte att definiera som ofredande. Exempelvis en mamma kontaktar mig och säger hon gillar inte när prästen går fram vid kyrkkaffet, lägger sin arm om hennes sons axel och frågar, vill du gärna hjälpa till med som mässpojk, som ministrant? Svårt att definiera som sexuella övergrepp, men jag ringer prästen och säger till honom, vet du vad, det finns en mamma som inte vill att du gör sådär. Okej. Det var ett av de lättare fallen. Det finns andra saker som är lite svårare, men det är alltid viktigt att vi gör något åt det, även om det inte har en sån tyngd att det går att anmäla. Som exempel, en katechet, alltså söndagsskollärare, ringer mig och säger, vet du vad, det finns en annan katechet här, kille, han är 25 år, han har en hel flock 14-åriga flickor där som han undervisar, och så har han fått för sig nu att varje gång lektionen är slut så säger han, vet ni vad, jag har en idé här, ingen lämnar lokalen utan att ge mig en kram. Det är min grej, alla måste ge mig en kram innan de lämnar lokalen. Ha, ha, ha. Det kan mycket väl vara, det finns 2, 3, 4 flickor som tycker det är skoj. Men det är inte säkert att de andra gillar det. Så plötsligt finns det påtvingat beröring som han inte bara kan kräva av 14-åriga flickor. Det är exempel på att det inte säkert att det går att anmäla som övergrepp till polisen. Men det måste åtgärdas. Han måste tilltalas. Och liknande sådana saker finns en del av. Men om det går att se det som ett övergrepp så anmäler vi till polisen och eller till socialförvaltningen. Oftast kan det vara en fördel att kontakta socialförvaltningen först, men det beror på situationen. Sen vill jag säga att jag upptäcker många andra saker också när jag kommer omkring. Det kan vara att man har farliga rengöringsmedel på platser där barnen alltså går på toaletterna. Det kan vara annat som jag upptäcker, fönster som är farliga. Det är inte min uppgift i strikt bemärkning, men när jag ändå är där så antecknar jag det och kräver då också för förändring. I min senaste rapport kan man läsa att vi har allvarliga problem i stiftet när det rör sig om att efterleva inte bara reglerna utan också de inskränkningar som har ålagts olika personer, om det så är präster eller kateketer. Tyvärr märker vi att det finns sådana som har inskränkts i sin verksamhet på grund av att man har känt att de passar sig inte för barn, men som ändå, får vi veta, träffar barn. Som deltar i resor som arrangeras med barnen. Och det problem vi har just nu att få arrangörerna, oftast präster, att förstå att om biskopsämbetet har sagt att vi inte önskar den person till att ta hand om barn, så ska det efterlevas. Ja, men han är så snäll. Ja, men han har förändrat sig. Eller ja, men han gör inte som vi säger. Han träffar barn någon annanstans. Det är ett problem vi har just nu i ett antal fall. Och ärligt talat, det är svårt för
stiftet at agere, men det måste absolut göras, och jag håller fast vid detta och påminner också konsekvent om det. Ett annat problem som är väldigt jobbigt just nu är ju att vi arbetar också med översikt över katechetgrupper för att kunna kontrollera att de har gått den här utbildningen. Det finns en del präster som inte svarar på det här, som tycker det är för jobbigt med allt det här, och det behövs ju inte. Ibland kan jag möta att de präster säger, ja, men de här katecheterna, de är gifta, de vet sådana saker. Eller i församlingsrådet så är de är läkare och sånt nonsens. Det är ingen garanti att man är gift eller man är barnläkare eller vad som helst. Ja, men de har ju visat upp sånt dokument, de är lärare i skolan. De ska känna våra trygghetsregler som handlar om vår verklighet om kyrkan. Och de ska fylla i det papper som vi kräver i den här organisationen. Så det kan vara ganska jobbigt. Eller att prästerna eller organisationernas ledare slarvar med att se till att deras medhjälpare går den här obligatoriska utbildningen. Eller de slarvar med att registrera dem riktigt. Registrera, alltså fylla i den här dokumentationen korrekt. Det är ganska sällsynt att alla papper är korrekt ifyllda. Det är vad jag slåss med just nu. Jag har ju varit mer optimistisk innan. Jag tänkte att det skulle gå att göra de här sakerna och så få en lite extra projekt i hela det här jobbet. Som extra projekt har jag då tillsammans med min hustru och min kära hund som ligger här, som ni inte ser, som ligger här. Då har vi haft en teater för småbarn under 2 år. Vi har alltså rest runt till församlingarna och haft en teater för småbarn om att berätta för sin mamma. Att berätta för sin mamma om något händer som man inte gillar, någon håller dig eller någon vill du ska vara tyst om saker och ting. Och så också om att berätta vad man kanske upptäcker eller möter på nätet eller i spelvärlden. Det har vi haft en liten 2 teaterföreställningar omkring. Den ena har blivit inspelad professionellt, den kommer nog att läggas upp på stiftets hemsida så småningom också. Det har tagit mycket tid och jag har nu upptäckt att det går inte att förena med allt det andra för att de gör inte vad de ska där ute, så jag måste lägga mer koll på inspektionsarbetet. Sen har jag fått hjälp av Katarina som är här. Jag såg henne. Katarina är här tror jag också. Mixits som jobbar på biskopsämbetet också, att ta hand om inspektionsarbetet. Och min ambition är att under året se till att vi faktiskt får lokala trygghetsombud i församlingarna som faktiskt håller i det här och ser till att hålla ordning i pappren och pärmarna och belastningsregistren. Så det är inte jag ska resa omkring till 44 församlingar, lika många nationella missioner och ett otal av röriga föreningar. Så vägen framåt är decentralisering. Vi tittar lite på hur de gör i USA och de arbetar på ett annat sätt än vad vi gör. Och det är mitt mål under året här, att komma vidare med detta. Sen ett extra projekt som jag också har försökt och också lyckats med var att utbilda prästerna i en ny fråga som har uppkommit mest i Tyskland, det så kallade andliga övergrepp. Spiritual abuse. Ett tema som diskuteras allt mer. Alltså inte sexuella övergrepp, även om det har en viss snittmängd. Andliga övergrepp är att man på grund av sin andliga position tillåter sig lite mer än man annars skulle göra. Man utnyttjar den faktiska makt man har över människor. Att de litar på en som är präst. Att de gärna gör vad man säger. Att de betraktar en som Guds röst och så vidare. Det gör man lite mer av och så utnyttjar man det till att styra dem. Vad de ska gilla och inte gilla. Man kanske rent av lägger sig i deras val i livet. Eller att man på annat sätt utnyttjar dem. Det kan gå in i pengasaker också. Och naturligtvis sexuella övergrepp mellan präster och vuxna är ju alltid andliga övergrepp. Eftersom prästen är en andlig figur. Den här typen av andliga övergrepp är inte en juridisk term än så länge. Det är inte heller en psykiatrisk term. Alltså, men det är en mycket precis term som beskriver det maktmissbruk som kan utövas med den här prästskjortan på och den här positionen. Eller man lämnar ut uppgifter, privata uppgifter
og udnytter det mod den person, som har anfortrudt det, osv. Der har jeg holdt en kurs under et år for præsterne, og næsten alle præster har gået kursen, og diakonerne. Vi får se, hvad det leder til. Min forhåbning er, at præstudbildningen og præstfortbildningen titter mere på det her. Mødet mellem præst og konfident, forsamlingsmedlem. Det bliver ofte misforstået, det her. Altså, andlige overgreb handler ikke om alle typer af ubehagelige møten. At en præst er arg eller sur, eller at han er dårlig prædikant, har ingenting med andlige overgreb at gøre, eller at han er usympatisk, har ingenting med andlige overgreb at gøre. Det er ikke det handler om. Upædagogisk. Det handler om at misbruge den magtposition, man har, til at fornedre folk, til at forslå folk, eller til at på andet sæt køre over og gøre voksenmobning helt enkelt. Et emne, som jeg også vil føre frem, er emnet voksne i sårbare lægen. For beredskabsplanen taler om, at den skal gælde for overgreb mod børn, men også mod voksne i sårbare lægen. Og de er let at definere det alle situationer, der mennesker er forsvagede. Og dem har vi mange år i kyrkan. Du kommer til præsten i samband med din skilsmisse. Dødsfald, chok, livskriser, angst, alt muligt. Folk er forsvagede, og derfor måste den kategori tænkes med, og præsterne, alle pastorale medarbejdere, måste blive bedre på at bemøde mennesker, end at låte sin private ilska, eller hvad det nu kan være, gå ud over dem. I denne verden er det så, at mange mænd har jo et problem med anger management, altså med vredeshåndtering. Og det forstør dem sin ægteskab med. Er de præster, så kan de forstørre sin forsamling med sine problemer med vredeshåndtering. De skal have hjælp. Og det er også et kyrkligt problem, tykker jeg, som vi skal arbejde med. Mændene kender sig krænkte, de kender sig faktisk ille behandlede, helt i unøden. Der behøves en professionalisme, og det håber jeg også, at vi kan værke det for. Men det er alt, jeg håber, at det er altså et sideprojekt, som jeg har optænkt, at jeg ikke har længere tid til, men det har gjort visse saker der. Hvad skriver jeg nu her? Ja, altså at det, som er vejen fremad, er som sagt, her i Sverige, det katolske kyrkan i Sverige, at vi gør en decentralisering og virkelig får lokale tryghedsombud i gang derude, som kan netværke med hverandre og med mig, eller hvem som nu bliver barnskyldsombud efter mig. Det er utrolig vigtigt, at arbejdet forankres lokalt. Anders bliver det så, jeg kommer til præsten, har du gjort dine permer, og du behøver følge i den her også, og da, vi ses om 2 år. Ja, der kan jeg bare hamne på hylden, der kender han sig tryg. Det er ikke okay. Det går at hitte folk i hver forsamling. Det findes altid nogen, som er lidt ekstra interesseret af det her. Ni ved, folk arbejder jo som skyddsombud. Folk jobber, men det findes altid nogen, som arbejder med sikkerhedsfrågor, som er lidt ekstra bra på at se op sådan en brandlarmen her. Det fungerer jo ikke, eller har ni tænkt på det og det. Og disse mennesker kan ofte opleves som lidt gnællige. Det er de bedste mennesker, som findes. De bedste mennesker er de, som faktisk kan være lidt gnællige, for det er god vilje, som ligger bakom. At man vil pege på sådan, som kan blive bedre. Øj, Alene, du vinker. Er du gnællig, Alene? Vi kender hverandre. Ja, forlåt, jeg skojer. Nej, men at man skal ikke sige gnællig, men at vilje forbedre. At vilje give det bidrag til kyrkan, som det er at påpege fejl. Hvad er det katolske problemet? Jeg tror, jeg har hittet det. Det katolske problemet er rædsler. Rædsler for dem, som er større. Oftest præster og biskopper. Hvordan kan det komme sig, at en mand kan blive præst, biskop, kardinal, og har en hel svans af rygten om overgreb efter sig, og ingenting hænder? Hvordan kan det komme sig? Rædsler. Hvordan kan det komme sig, hvis et lekfolk kan tyrannisere andre, og kan tafse og kysse på andres barn, ingen stopper dem? Rædsler. Vi skal udvikle en sund klagemålskultur. Känns det fel, så skal det nævnes. Hvad er felbeteende? Ja, for 2-3 andre mennesker. Den magtkänsla du har, og 2-3 mennesker også har, er helt sikkert ret.
om den där seminaristen, präststuderande eller katecheten kommer lite för länge, det känns fel, då är det fel. Därför kan man också ringa till oss kontaktpersoner på biskopsämbetet och berätta om man oroar sig för något. Man behöver inte ens säga sitt namn. Men det är viktigt att saker påpekas så att vi gör någonting åt det. Så det är min förhoppning att vi utvecklar en sådan kultur. Människor ska möta uppskattning om de framför kritik i kyrkan. De ska möta uppskattning för att de gör en viktig tjänst åt kyrkan. Allt för länge har vi haft förtigande, vi har haft rädsla eller man kastar ansvaret ifrån sig, litar på Gud. Och det gör att det finns människor som går runt och bär på en dyster hemlighet, kanske hela livet, utan att ha någon att tala med. Och vi kan psykiatrin, vi vet vad som händer med sådana människor, vilka följder det får för människors känsloliv, för deras liv på alla möjliga sätt. Det vill vi inte ha. Så budskapet är klart och tydligt. Vi ska säga vad som händer, även om det blir jordbävning i kyrkan. Jordbävningar kan behövas. Jordbävningar finns i naturen. Efter jordbävningar växer det gräs. Människor bygger hus, det finns en framtid. Så att kateketerna, alla som har ansvar för barn i kyrkan, får veta detta. Och de ska skriva under på att de har förstått det. Det är klart, om man kommer i situationen plötsligt och ska anmäla, då är man chockad, då är man rädd, då blir man förvirrad. Inget problem. Då ska man ringa oss, prata med oss, tillsammans hjälps vi åt. Så det är viktigt att vi tillsammans arbetar för detta och inte håller munnen stängd utan säger hur det känns och hur vi tänker så att kyrkan verkligen blir det som den är tänkt att bli, nämligen den säkraste platsen av alla.